Hej bloggen, jag tänkte att vi kör en liten vlogg idag. Nu är klockan... Vi ser. 11.44. Tänkte jag att vi ska fixa mitt soffbord som ligger här. Sen ska jag iväg på synundersökning och sen så kommer vi tillbaka när vi är i stallet. Tju! Soffbordet färdigt. Det tog ungefär en halvtimme och jag är inte teknisk, alltså snickeri. Jag är jättedålig på att bygga upp grejer, så det var så här ser det ut nu. Mina glittriga ballerina. Nästan. Här är vi i hagen nu. Massa hästar. Jag var ju, som ni såg, synoptik var jag inne på, för jag ska ha nya glasögon. Jag inhämtade nya bågar. Man får ju ta med sig ett par bågar eller några stycken hem och prova. Så det blev 3 stycken som jag ska visa er sen. Där! Han heter Figaro. Han är 20 år och de verkar verkligen trivas. Jätteskönt att hon får en kompis. Visa den fina flätan. Åh, så fint. Och med reflexer. Det måste man ha när man rider ut. Här har vi en islands. När man kastar ner halm och hästen envisas som står med huvudet i luckan. Så, vi har nästan hela dagen gått. Klockan är 8:50. Och jag är så trött. Jag vet faktiskt inte varför jag är så trött. För jag har inte gjort... Jag var på och fixade min solglasögonen och sen så var jag på stallet och sen kom mamma och pappa och så åt pizza och så hjälpte de mig att fixa lite listen i hallen. Och nu håller jag på att poppa popcorn och ni har hamnat i ett skåp. Hur ser det ut? Så. Så nu är det popcorn dags. Mysigt. Jag byggde mitt soffbord, visst blev det mysigt och fint. Mille. Jag är faktiskt nöjd, jag tycker att det har blivit jättefint och mysigt inne. Men ja, jag tänkte i alla fall säga godnatt, nu ska jag äta popcorn och sen så ska jag eventuellt se Paris Hotel eller om jag ser det imorgon. Men det var allt för den här vloggen. Vi ses en annan dag. Hej då!